Ja, hej. 2013, då blev du första och fortfarande enda svensk att väljas in i Internet Hall of Fame. Ja, det stämmer. Internet Hall of Fame, ja. Hur kändes det? Men det var ju, dels är det lite häftigt förstås. Samtidigt så måste man ju vara medveten om att det här är en högst subjektiv bedömning som ett gäng gör på Internet Society internationellt. De får ju in nomineringar, men det kräver ju faktiskt att någon har engagerat sig i att göra det. Så att, men visst är det kul? Hur påverkar det dig i din vardag att vara med i Internet Hall of Fame? Är det liksom som... Inte alls. Alltså det är ju så här, jag blir bara påmind om det de gångerna någon frågar mig om det. För jag glömmer bort det mellan varven. Och så har jag en liten fin medalj på mitt kontor. Eller en stor fin medalj faktiskt. Har ni möten och sånt här i den här? Nej, det har man inte. Det finns ju lite så här filmsnuttar från ceremonin och mitt tacktal och så här ligger på IHOF-webben. Men annars så är det väldigt blygsamt kan jag säga. I det här tacktalet som du nämnde, så då berättar du att DNS-systemet, att det är väldigt vackert konstruerat. Mm. Och att det är värt att försvara. Absolut. Vad menade du då? Eller vad menar du med? Jo, man ska komma ihåg att domännamnsystemet gjordes ju för över 30 år sedan. Och då hade man ingen tanke på att internet skulle få det genomslag som det har kommit att få genom åren. Och att tänka sig då att ingenjörer för 30 år sedan satt ihop någonting. Ja, men vi måste ha någonting som slår upp mellan IP-adress och domännamn. Och det måste vara en databas som man kan distribuera över hela världen. Det var inte riktigt så de tänkte. Men det blev så. Och det häftiga, jag får fortfarande ståpäls på att tänka på det. Det är ju att det skalar så otroligt. Alltså fortfarande 30 år senare så har man inte behövt ändra speciellt mycket i grundprotokollet för domännamnsystemet. Förutom en sak. Och det är ju det här med säker DNS. Just det. Dan Kaminski, som upptäckte Kaminski-buggen som det kallas. Han säger att det här DNS-systemet, att det har ett allvarligt designfel. Ja, alltså man kan ju kalla det för designfel om man vill, men tanken med DNS som sagt var ju inte att det skulle fungera över ett världsomspännande nätverk, utan det var ju några som ville göra det lite lättare för sig i en sluten miljö. Och då kanske inte säkerhet var det man tänkte på främst. Men visst, så här i efterhand kan man ju tänka att ja, jo, men det här var nog lite av ett designfel kanske. Och Kaminski-buggen var ju bra att den kom, när den kom, för det är ändå trots allt några år sedan nu. För att då kunde man och kan fortfarande, man har ju åtgärdat vissa av de grundläggande felen där. Som man inte behöver ha kanske säker DNS på, men det är liksom grädden på moset sen att signera sina domäner. Men det här designfelet, skulle liksom, hur skulle det se ut? Eller vad är det som är i detalj? Är det som... I detalj så är det att du kan, på något sätt så har du inte tillräckligt mycket slump när det gäller serienummer på svar. Det här, alltså man får nästan läsa RFC:n för att förstå vad det handlar om. Men det är egentligen, du kan lura systemet. Du kan lura iväg folk upp på läktaren. Du kan hamna någon helt annanstans än du tänkte dig. Och det finns inget sätt för dig som användare att upptäcka att det är så. Och det här hade man inte koll på när det startades? Eller när, för 30 år sedan. Jo, absolut. Det var så. Det är redan 1990 tror jag som man kom fram till att det fanns en ganska stor sårbarhet eller svaghet i DNS-systemet. Och då skrev en kille som heter Steve Bellow in en artikel. Och den lyckades man hålla tillbaka i några år. Det var ju på den tiden där det faktiskt funkade att göra så. För alla var goda vänner och alla kände varandra. Så att man hann lösa just det problemet lite grann. Men det var inte någon fullständig lösning. Men skillnaden med det, den sårbarheten och det som Kaminski upptäckte var att det som tidigare hade kanske tagit veckor att åstadkomma i termer av en attack mot DNS ändrades så det bara gick på några minuter i med Kaminskis upptäckt. Och då, du vet, det är som med allting annat. Nu sänktes plötsligt tröskeln för att angripa DNS. Ja, då blir det enklare än att göra en annan typ av attack och då väljer man det istället. För precis som alla andra människor så är människor som vill göra dåliga saker lata och bekväma. Så man angriper det som är enklast att komma åt. För du har ju engagerat dig väldigt mycket i DNSSEC. I Sverige och internationellt också. Och det är väl också en del anledning till att du har hamnat i Internet Hall of Fame. Ja, men det tror jag. Och i den här motiveringen då står det ju att du har bidragit till att .se som första toppdomän har signerat sin zon med DNSSEC.
Varför var det här viktigt, tyckte du, då? När det, ja, jag kan ju backa det här. Ja, vi signerade 2005, men jag började engagera mig i standardiseringen 1999. Då körde vi vår första workshop i Sverige, och det här berodde egentligen på att jag pratade med människor som var engagerade i Internet Engineering Task Force, alltså standardiseringsorganisationen för internet. Och de pratade mycket om det här, att vi behöver få till någonting som gör DNS säkrare, så att man inte kan bara plantera in en massa lögner där, för det är så svårt att upptäcka. Och då var jag fortfarande på IT-kommissionen, och vi jobbade på med det här, och då väcktes intresse och tänkte att det här, jag gillar kryptering, alltid gillar kryptering. Och det här hade inslag då av kryptering, så jag tänkte att det var jättespännande. Och då så började vi i den änden, och så körde vi en workshop med första standardversionen som visade sig inte hålla måttet, och så var det tillbaka till ritbordet för de här teknikerna och standardiseringsmänniskorna, och sen så kom de tillbaka igen efter ett tag. Och vi jobbade på hemmaplan ganska mycket. Vi körde ett parallellt universum för .se, inte minst med hjälp av Jakob Schlüter som har varit otroligt engagerad i standardiseringen. Hur såg det här parallella universumet? Nej, men man låtsas att man är hela internet, och så kör man det på en separat miljö, och så har man friendly users, som det heter, som deltar i att köra signering. Nej, men det var i vår serverhall helt enkelt. Så det är bara servrar. Man har en egen root, och man har egna toppdomäner, och man har egna huvuddomäner, och sen så jobbar man som om det vore hela världen. Lite rollspel då? Ja, det behövdes inte så mycket. Utan då testade ni också bristerna? Vi testade hur det fungerade och vad som krävdes av de som skulle ingå, det vill säga den som ska signera sina domäner. Vi såg dessutom att det finns ju en del problem med det här. Det vill säga, framförallt nyckelhanteringen är ju enormt viktig. Och det har ju visat sig med tiden att det är inte okomplicerat att visa för omvärlden att nycklarna hanteras på ett sätt som man kan lita på. För där handlar så otroligt mycket om tillit och förtroende för vad som händer. Men sen så sa vi det, eftersom man alltid pratar om ITF och standarder som att det blir aldrig färdigt. Mm. Det tar ganska lång tid. IPv6 är ett sånt exempel där man på varje ITF-möte sa, ja men om 6 månader, då är det klart. Och det där sa man kanske i 3, 4, 5 år, inte vet jag. Men det höll på väldigt, väldigt länge när det blev färdigt. När vi tog fasta på det där, så sa vi till våra namnserveroperatörer på .se att vi vill att ni ska vara beredda att signera SSO-zonen 6 månader efter att standarden har beslutats. Och det gjorde vi också. Så september 2005 så var vi den första toppdomänen i världen att signera våran zonfil med DNSSEC. Hur lät det då? Hur gick snacket i resten av världen? Ja, de var ju imponerade. För det var ju väldigt, för det första väldigt nära inpå. Men fördelen som vi hade var det att det var många svenskar som var inblandade i det här jobbet. Som visste vad vi pratade om. Plus att vi hade hållit på och pratat om det i 6 år redan. Mm. Sen 99 och framåt. Liksom, att det här måste hända, och vi vill ju vara först. Sen var det väl kanske inte alltid så hos min arbetsgivare att man riktigt fattade vad jag höll på med där. Det var ju lite gerillaverksamhet. Och hade det här varit idag, hade jag aldrig fått igenom ett sånt beslut. Men hur menar du då, gerillaverksamhet? Nej, men vi bara gjorde. Det var inte, ja. Vi körde inte så mycket projekt. Sådär, utan jag lyckades övertala styrelsen gång efter annan. De försökte lägga ner DNSSEC-projektet åtskilliga gånger. Nej, men nu är det snart klart. Och nästa gång så ska du få se att det här kommer. Och det är viktigt att vi gör. Och jag pratade mig till min budget varje år. Sådär. Så det var, jag levde verkligen på... Hur kändes det då? Liksom, var du, ja, det var en utmaning, vaknade du på natten och skakade av att tänka om lägga ner det? Liksom. Nej, jag är för optimistisk för det. Jag är i grunden en optimistisk människa som tror att allting kommer att gå vägen till sist i alla fall. Men det låter ju som att det här var ju inte den lätta vägen för dig egentligen. Om du hade bara velat sköta ditt jobb och så hade du kunnat strunta i det och göra andra saker. Jag är lite rolig. Alltså, absolut, så är det ju. Och det är väl kanske det som har tagit mig hit där jag befinner mig. Jag är otroligt nyfiken. Jag gillar ju att göra saker. Och så är jag verkligen en sån tekniker wannabe. Men jag har aldrig varit särskilt sådär duktig på att programmera. Jag gick ju systemvetenskaplig linje och fick ju lära mig att programmera. Men jag svor när jag slutade och tog examen att jag aldrig mer ska skriva en rad kod. Det har jag inte gjort heller. Kommer inte inträffa, tror jag. Men hur kommer det sig att du ändå gjorde det? Att du har liksom drivit den här frågan så starkt? Men jag tyckte det var så viktigt för internets framtid. Det var så otroligt viktigt. Det är fortfarande viktigt. För det, man ska komma ihåg att säker DNS har en väldigt, väldigt långsam tillväxt, tyvärr.
Av det enkla skälet att det är ju inte domäninnehavaren egentligen som ska bestämma om zonen ska signeras eller inte. För de har ingen aning. De vet inte ens om att de har DNS. De vill ha sin webb eller sin mail. De struntar högaktningsfullt i om DNS är säkert eller inte. För de litar på det här. De vet inte att det finns. Och då tittar man på nästa part i målet. Och det kan ju vara deras registrar. Den som hjälper till då att sköta namnservrar. Ibland, men inte alltid. Så då är det den tredje parten och det är den här teknikdelen, alltså den tekniska infrastrukturen. Och precis som man går från IPv4, alltså en protokollversion av IP till IPv6, så är det här DNS till DNSSEC ett steg i utvecklingen att förbättra infrastrukturen. Det ska bara göras. Det ska man egentligen inte fråga någon om och det är inte en tjänst som man tar betalt för, utan det är någonting som man gör för att göra internet bättre. Och med bättre, vad är bättre? Säkrare är det ju förstås. För idag har vi ju, jag menar på den tiden jag började, då kände alla varandra och alla var goda och vi var vänner och ingen ville någon annan något ont. Ja. Och idag så är ju internet för alla, precis som solen lyser på både onda och goda, så är ju samma sak med internet, kan användas för både onda och goda saker. Och där har vi ju numera sett ganska många exempel på bedrägerier, bluff. Ja, lurendrejeri på alla möjliga sätt. Och ett sätt är ju då att lura infrastrukturen. Så att om du ställer en fråga i DNS så kan någon annan hinna emellan med sitt svar och leda om användaren till en annan webbsajt till exempel, för det är oftast det man pratar om. Som kanske ser likadan ut som bankens eller vad det är när du matar in känsliga uppgifter och du vet inte det, du kan inte avgöra det. Eller ännu värre tycker jag, det är ju om man leder om mejltrafiken så att man sätter sig som mannen i mitten och tappar av all mejl och sen skickar man den vidare. Och det kan du verkligen inte se. Det finns ingen spårbarhet alls på det. Hur vanligt är detta? Alltså, det kan man ju inte säga. För svenska användare, så man är en vanlig internetanvändare. Ingen aning, verkligen inte. För det går inte att se. Det är ju därför som man också ska förvissa sig om att man använder dem. Säkerhetsmekanismer som står till buds idag för att skydda sin information och sig själv. Det är jätteviktigt. Det är ingenting som man kan liksom bara, nej men jag gör det imorgon. Men om du sitter på en middag och så berättar du att du håller på med det här. Ja, då går de. Nej, men då anstränger du lite till då för att de ska tycka att det här är spännande. Vad brukar du säga? Så att jag brukar försöka, precis. Jag brukar säga så här, säker DNS stoppar lögner i infrastrukturen så att du blir körd upp på läktaren. Det är en trygghet för dig som användare på internet. Och du ska ställa krav hos dina leverantörer av tjänster som banken eller ICA eller vad det nu är, handelssajter. Och kolla med dem, gör ni det här? Så att inte jag blir avlurad mina inloggningsuppgifter eller vad det är för någonting. Och vad säger du till dem som behöver, som kan lite redan om DNSSEC men ändå inte helt övertygad om dess förträfflighet? Gjort. Det finns ingenting att... Jag tror att man ska göra det nu innan det blir för stort. För det är så här med DNS. Traditionell DNS är väldigt förlåtande. Du kan göra hur mycket fel som helst nästan och det funkar i alla fall. Med DNSSEC så blir det en annan situation. Då måste man plötsligt lyfta fram DNS liksom i finrummet. Och hålla det uppdaterat och sköta om det och klappa på det regelbundet så att man får omsigneringar och att bäst före datumet och sådär håller. Så det är som att ha surmjölk i kylskåpet, nej men det vill man ju inte ha. Eller hur? Nej, det är inte så trevligt. Det är inte kul alltså. Men jag tänker här då vid middagsbordet igen. För de här praktiska konsekvenserna för svenska användare, det är så att du, visst man, men om du får spekulera lite, så här, vad har du fått för praktiska konsekvenser då? Ja, men som jag sa, det kan ju vara just det att man dels kan man bli utsatt för desinformation. Säg att du hamnar på Aftonbladet, tror du. Och så har man satt upp någon information, stora svarta krigsrubriker om någonting som ligger väldigt nära dig. Beroende på om man vill göra en riktad attack eller om man vill skrämma, om man vill skapa panik i samhället till exempel. Det skulle man kunna göra på det sättet. Just därför att man sprider felaktig information och folk kan inte bedöma om det är riktigt eller inte. Banker till exempel tänker jag på. Banker har ju, ja men det är precis samma sak där. De kan ju då sätta upp en webbsajt som ser exakt likadan ut som bankens. En del banker har inte ett flerfaktorsautentisering som vi kallar det för. Att du måste ha någonting som du håller i handen tillsammans med en PIN-kod till exempel.
Utan man har kanske enkla användare i då lösenord eller lite mer komplext. Så. Men du kan ju också bli av då med dina inloggningsuppgifter. En annan fiffig sak med säker DNS är ju att plötsligt har du en container där du kan transportera andra säkerhetsattribut. Som alltså certifikat och nycklar som du använder i andra sammanhang. För du tar ju den här lilla informationsblobban. Du signerar den med en kryptografisk signatur. Och då kan du stoppa in nycklarna där. Plötsligt har du ju världens häftigaste transportsystem för saker som är väldigt svårt att transportera i vanliga fall. Som krypteringsnycklar och sånt. Och då i andra änden så kan mottagaren validera din signatur och kolla. Ja, men det där kom ifrån avsändaren. Jag kan verkligen så om man skulle jämföra med något transportsystem då? Vad skulle man kunna säga då? Ja, men det går ifrån från liksom flakmoppe till bankbil. Jag tänkte vi skulle backa bandet lite. Långt bak. För du har ju hållit på med... Det finns ju en anledning till att du hamnade i Internet Hall of Fame. Och det är mycket som ligger bakom. Men vi kan väl börja från början helt enkelt. Liksom, varför började du med datorer överhuvudtaget? Att jag är en lat människa. Jag jobbade på någonting som heter Universitets- och högskoleämbetet, UHÄ, någon gång i slutet på 70-talet. Och det var en väldigt studievänlig miljö. De höll ju på med antagning till exempel till universitet. De tyckte det var mycket märkligt att jag inte hade någon examen. Så de sa, du måste börja plugga. Och jag var väl lite så här, måste jag kanske, jag skulle vilja göra det. Det kan ju vara lite roligt. Och så tittade jag vad som fanns. Då fanns det företagsekonomi. Och jag bara, nej, finns inte på kartan. Juridik, det var jag för lat för. Statskunskap, ja, det hade jag väl kanske kunnat tänkt mig. Och sen så var det så höga antagningspoäng då, så det sprack ju på den. Men så såg jag systemvetenskap. Den hade bara funnits i 2 år tror jag det, redan. Och, ja, men det såg kul ut. Men du visste vad det var då? Nej, ingen aning. Nej. Och man kunde man inte googla heller, så det var det liksom bara att lita på de här pappersbroschyrerna. Ja, jag läste i centrala antagningens broschyr där. Och det såg jättekul ut. Och det var faktiskt väldigt roligt på många sätt. Dels så var det en väldigt ny utbildning. Som innebar att det fanns inte så mycket kvalificerade lärare som hade gjort det här i 30 år och som bara tjatade av sin föreläsning. Utan det var ganska unga människor och treorna undervisade tvåorna och tvåorna undervisade ettorna och ettorna undervisade på enstaka kurs. Så vi hade en sån hackordning. Och vi var 30 elever i klassen. Så det var ju vansinnigt roligt. Vad var det man kunde lära sig där? Ja, men det var ju, då handlade det ju otroligt mycket om programmering och systemering. Så här, systemarkitektur, systemdesign, men också databashantering. Hur, då, minne var dyrt, så det handlade väldigt mycket om hur man skulle optimera som minnesåtgång för saker. Och det fanns lite annat. Säkerhetsinformatik, då kom jag in på det här med säkerhetsområdet. Eller informatik heter det bara. Och det gick du igång på? Det gick jag igång på. Varför? Så jag vet inte, men jag har nog alltid varit en sån här som gillar att hålla emot. Kärring mot strömmen brukar jag säga. Jag tycker att det intresserade mig. Men sen när du var klar där så sa du att du aldrig mer skulle programmera hela tiden. För programmering var ju inte min grej. Jag var bra på såna här fasttester. Jag kvaddade mina studentkamraters system alla gånger. När de sa, kan du testa mitt program? Ja då, visst. Så gick det sönder. Jag matade in saker som de inte hade räknat med. Jag överlastade deras buffrar. Och, ja. Men är det så även privat att du testar hur saker håller? Ja, jag tror det. Kan det gestalta sig? Liksom? Ja, men det är det här med nyfikenheten. Just det här, finns det en knapp någonstans så kan man ju trycka på den. Om det inte uttryckligen står, tryck inte på den här knappen. För det är för mycket säkerhetschef för att liksom ta risken. Och vad hände sen då, när du var klar med utbildningen? Då undervisade jag ett tag och jobbade i forskningsprojekt på universitetet. För då visste jag inte riktigt. Sen hade jag då i ett forskningsprojekt stött på en kvinna som heter Agneta Blad. Som så småningom kommer bli rektor för högskolan i Kalmar. Men Agneta var statsvetare och jag jobbade mycket med statsvetare då i de här forskningsprojekten. Och hon sa så här, statskontoret, de jobbar mycket med IT, eller ADB heter det ju då. För de var ju den säga, automatisk databehandling. Precis, eller administrativ databehandling var det ju också rätt mycket på den tiden. Och innan det kallades IT då? Innan det kallades IT, precis. Och statskontoret var ansvarig för all upphandling till den statliga förvaltningen. Så alla stordatorer och allting som köptes in, det gick via statskontoret. Så där fanns det ju en nisch som jag tyckte var intressant.
Och så hade de en traineeutbildning som man fick gå på. Men jag sa från början att jag kan gå de här delarna som inte är IT. Det andra kan jag berätta för era trainees. Liksom, jag är jättestödig. Och jag skrev ett brev till dem. Jag tänkte börja jobba och se när jag har varit barnledig. Jag kommer om ett år ungefär. Så det tyckte deras personalchef var så roligt. Jag var faktiskt kallad på intervju. Så, ja. Men, och där på statskontoret så hände någonting 95. Det är några år senare. Exakt. Ja, men vi som sagt, vi hade ju ansvar för upphandlingen. Mycket, jag jobbade mycket med kommunikation. Alltså inte det här med den här sortens kommunikation, utan elektronisk kommunikation och tekniska. Vi hade, då fanns det ju bara lokala nät. Och bara det var ju en häftig upplevelse, att man kunde prata med en annan dator. Det hade vi gjort på universitetet också. Men, och alla LAN-standarder, lokala nätstandarder, de var ju leverantörsspecifika. Så ingenting kunde prata med någonting annat egentligen. Om man inte hade samma fabrikat. Och då hände ju någonting där i mitten på 90-talet. Eller innan var det egentligen. Men det blev ju känt mera hur man skulle använda det. Och det var ju TCP-IP-stacken. Alltså IP-protokollen som gjorde att man fick en gemensam kommunikationsarkitektur. Så oavsett vad du hade under eller över, så runt IP-midjan där så träffades ju allting och kunde allt över IP överallt. Och det var ju otroligt häftigt, det insåg jag och en kollega, Jan Berner. Sen gjorde man upphandlingsprofiler, hette det. Och i staten var man tvungen att följa upphandlingsförordningarna, och de sa OSI och ISO-standarder. Det var obligatoriskt. Men och ni sa? Jan och jag, vi sa inte så mycket. Vi bara smög in ett alternativ som optional. Alltså man kunde valfritt då. Och då stoppade vi in det som hade med TCP/IP att göra, SMTP-mail och allting som var liksom internetrelaterat. Och det var ju naturligtvis, hade man ju redan förstått att det här är ju på väg att hända. Det här måste vi ha med. Det finns ju inte att man skulle fortsätta att framhärda i OSI-standarden, OSI-stacken. Det fanns ju de som fortsatte driva det, liksom X400. Jag vet inte om du någonsin har hört talas om X400. Det var ju OSI-motsvarigheten till SMTP, alltså e-posttransportprotokollen. Och vi hade labb för det på statskontoret. Men vi smög vår egen väg där, och sen så plötsligt så bara small det, och så var det som gällde. För sen, 1997, så är du med i internetutredningen. Mm. Hur kom du in där? Ja, det var ju statskontoret fick ett regeringsuppdrag att titta på säkerhet och arkitektur för internet i Sverige. Och det gjorde vi väldigt grundligt. Så var Janne Berner, han, min kollega igen då, vi jobbade jättebra ihop, han och jag. För jag målade med en bred pensel och mycket färg, och han höll på att pilla där jag hade missat. Så vi var ett otroligt bra par, så jobbade skitbra ihop. Men internetutredningen gick ju ut på att beskriva vad som krävs för internets infrastruktur, att få den att fungera, hur säkerhet, hur man tar hand om domännamnsystemet, vad det var för någonting. Knutpunkter lyfter vi fram som någonting väldigt viktigt, för det är inte som kretskopplade nät att man pratar i en uppkopplad förbindelse hela vägen, utan det är paketförmedlande nät, och då vet man bara nästa hopp och nästa hopp. Och det är det som är den stora styrkan med internet. Den här redundansen, att du kan välja förbindelse liksom hur som helst. Du behöver inte ha en end-to-end uppkoppling för att det ska funka som man gjorde med telefoni. Och den internetutredningen, där slog man fast att IP var den gemensamma kommunikationsarkitekturen. Och där tog man också med det faktum, det som fort samtidigt hände, att ISO och SC uppvaktade tillsammans med Björn Eriksson, då han som körde domänansregistrering på den tiden. De uppvaktade departementet. Ja, han gjorde det helt och hållet på egen hand. Och de gick till departementet och sa: det här går inte längre. Det här var efter 95. Kommer du ihåg vad som hände 95? Ja, massa olika saker. Men är det något särskilt? Som... Den stora grejen på internetområdet var ju HTTP och det första webbläsaren, Mosaik. Plötsligt ville alla ha en egen domän och ett skyltfönster på nätet och visa upp vad man kunde och vad man hade och vad det nu kunde vara för någonting. Så domänsamsregistreringen, den exploderade ju. Så det innebar ju att det var ju fullständigt ohållbart. Det här såg han, och han tog med sig då ISO och SC:s ordförande och uppvaktade departementet, och de pekade på oss och sa att vi har en pågående internetutredning, gå och prata med dem. Och då konstaterade vi, de beskrev för oss hur de hade tänkt göra, och vi konstaterade att ja, men det här ser ut att kunna funka. Vi hade också själva varit ute och pratat med olika myndigheter som skulle kunna ansvara för domännamnsregistreringen. Patent- och registreringsverket. Vi hade tittat på Bolagsverket. Vi hade tittat på Post- och telestyrelsen och på Datainspektionen. Och alla var så här: nej, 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 nej. Internet. Mm, nej, det är
nog inte vår grej, så var det. Så alla duckade med ganska stor emfas, så då fanns det egentligen ingenting annat kvar än det här förslaget om att bilda en stiftelse. Egentligen var det två stiftelser. Det finns ju stiftelsen för internetinfrastruktur och så finns det stiftelsen för telematikens utveckling. Och de här två var parallella spår, och det är egentligen Peter Lötberg som ligger bakom idén och designen kring det. Och IE-stiftelsen skulle ta hand om domännamnsregistreringen, TU-stiftelsen skulle ta hand om IP-trafiken och knutpunkterna. Och så ser det ut fortfarande idag. Sen så kom du med i IT-kommissionen. Jag blev anställd där på sekretariatet. Ja. Och IT-kommissionen hade ett väldigt brett uppdrag. Vi skulle titta på ITs, eller informationsteknologins påverkan på det svenska samhället. Och där, eftersom jag alltid har pendlat mellan säkerhet och kommunikation eller befunnit mig någonstans på skalan däremellan, så började vi med IT-infrastrukturfrågorna, och då var det ju här med bredband. Ja, vi vägrade i flera år att kalla det för bredband. Vad ville ni kalla det? Nej, men det är ju IT-infrastruktur, förstås. Bredband är ju ett subjektivt begrepp. Det fanns inga... Tycker du fortfarande det? Ja, ja, det finns ju inga breda band. Alltså, jag menar, vad är det för någonting? Det går ju inte. Och sen bredband, ja, vad betyder det? Jo, jag kanske hade 10, bredbandsbolaget gick ut och lovade 10 megabit. Ja, hur långt då? Ner till källan. Sen var det ju slut på den. Sen delade man ju förbindelsen med alla andra som kom in där. Och det var just till sist så kan man kunde prata om sugrör heller. För det var ju det handlade om. Det fanns ju ingenting i mitten. Och vi pratade ur IT-kommissionens perspektiv som... Men det är klart att det måste bli bredare ju längre in i kärnan av nätet du kommer. Eller så må de många halvbreda så att man ändå kan fördela trafiken. Så vi la ett förslag hur man skulle bygga en framtidssäker IT-infrastruktur för Sverige. Som publicerades 99-2000. Och som jag fortfarande tycker var en briljant idé. Men vi gjorde tyvärr på ingenjörers vis. Vi gick dit med lösningen utan att förklara problemet. Och då var det ju därefter. Men det hade man gjort det då. Själva lösningen såg ut. Det var att man skulle bygga en fiberoptisk infrastruktur över hela Sverige. Som skulle vara svart fiber. Som skulle säljas, inte per meter. Utan skulle säljas egentligen efter behov. Men för publika tjänster så skulle det vara väldigt billigt. Och då så skulle man kunna få ganska stor konkurrens på internetoperatörssidan. Därför att var och en fick tillgång till svart fiber, de fick göra sina egna teknikval och göra den trafik de själv önskade på det sätt de själv ville. Och på det sättet så skulle vi få en fantastisk infrastruktur i Sverige. Och varför blev det inte så? Politikerna förstod inte. Rosengren försökte nog, han pratade stamnät och han gav 2 miljarder till att bygga stamnät. Och vi sa att det är inte det som är problemet. Du kan, även om du bygger en 8-filig motorväg rakt genom hela Sverige, om det inte finns varken påfart eller avfart, så är det ingen som har glädje av det. Utan vi ville lägga ett hönsnät på ett myggnät, som vi brukar säga. Så hönsnätet var det stora, man la rutor över Sverige. De är inte symmetriska givetvis, för vissa delar av Sverige är lika befolkat som Saharas öken, så det kanske man inte behöver ha så mycket. Och sen myggnätet är ju själva accessdelarna då det. Och vi pratade mycket om att det här skulle varje kommun göra. Kommunerna är duktiga på infrastruktur. De vet hur man drar gator och vägar och avlopp och vattenledningar och el. Så det här är bara ännu en sladd. Och så skulle man samförlägga det också, så att man ändå, när man ändå höll på och grävde, så skulle man ju fixa det här samtidigt. Och Stokab gjorde ju det i Stockholm. Och var ju en oerhörd framgångssaga egentligen. Men det var ju bara i Stockholm. Det skulle ju vara hela, vi skulle ha ett Stokab i Sverige. Liksom. Det var så vi hade tänkt. Men här så kom du också in på DNSSEC. 99 där. Ja, just det. Precis. Som ledade vidare då till .se. Mm. Där du är ju säkerhetschef. Men hur tänker du på säkerhet privat? Det undrar ju säkert alla. Är det liksom, när man tänker säkerhet hela tiden på jobbet, är det även så hemma att akta? Jag är mycket riskdriven, det tror jag. Jag tänker mycket risk. Jag försöker minimera risk. Tänker du liksom rent statistiskt risk då? Alltså att nu så finns den här risken, men det kanske 0,5%. Nej, jag är nog mycket magkänsla, tror jag. Mycket intuitivt. Sådär. Men jag är också väldigt konservativ användare. Jag är väldigt försiktig. Jag kopplar inte ihop mina saker hemma. Jag tycker inte det finns någon större anledning att ha tvn ihopkopplad med skrivaren eller vad det kan vara. Jag, men,
Nej, varför det? Det blir en attackvektor till. Jag tänker kanske attackvektor. Mm. Det som jag inte har kan man inte angripa. Lite paranoid nästan. Nästan. Tycker jag, tycker det finns alla anledningar. Ja, det tycker jag. Jag tycker att man ska nog vara lite paranoid. Lagom paranoid. Inte foliehatten på, men hyfsat paranoid. När man läser på om dig så står det att du är en av Sveriges främsta IT-experter. Står det överallt. Och sen så sitter du i massa styrelser. Bland annat så sitter du i Informationssäkerhetsrådet för MSB. Och du remissvarar på statens offentliga utredningar om internet och säkerhet. Så du är lite nu för tiden lite överallt. Men det har sin förklaring. Jag säger aldrig nej. Så det är därför. Har du tid liksom för allt? Nej, jag får ju jobba jämt. Så jag försöker ibland göra så här krafttag och säga nej, men nu ska jag lära mig att säga nej. Och så kommer någon och frågar om något sånt här roligt som jag verkligen tycker är kul. Så bara, men jag hinner nog det också. Är det ett bra tips för andra som om man vill bli arbetsnarkoman, ja. Och sen reser du runt, jorden runt och pratar om DNSSEC och nätsäkerhet. Här är det många som lyssnar. Här är det också en auktoritet lokalt eller nationellt. Hur låter det där då? Det är ingen som bryr sig kanske. Hur då tänkte du? Ja, om du åker runt och föreläser om detta och sen så... Nej, men kanske inte alltid lika stort som det är i Sverige. Fast det är ganska stort. Jag är ute rätt mycket och pratar i Sverige också. Men, och sen så måste jag säga internt, jag försöker ju leva som jag lär. Så att som säkerhetschef så driver jag mina medarbetare ganska hårt på säkerhetssidan. Och vi är väldigt duktiga. Vi är också certifierade enligt den ledningssystem för informationssäkerhetsstandard som finns. Så att jag vet inte, jag tror att jag ändå försöker andas säkerhet och leva säkerhet så mycket det går. Men det här med resandet, det är också så här som internet är ett resande teatersällskap. Vi har ICANN-konferenser 3 gånger om året. Vi har Center, vi har RIPE, vi har ITF. Alltså skulle man vilja så skulle man kunna resa hela tiden. Om det är så att man har intresse av att delta i de här processerna. Finns det vissa delar av världen som har större behov av den här säkerheten än andra när det gäller internet? Ja, om man tittar på hela den så att säga, inte fullt så utvecklade delen av världen så har ju de jättestora behov. Och där vet jag att Sida är väldigt mycket inne och jobbar just nu. De har också en fördel av, kan man väl säga, att de inte har någonting i bagaget. Vi hade ju nackdelen att vi hade ett sånt väl utbyggt telefonnät. Så vi fick ju leva alldeles för länge och lever ju fortfarande med kopparnät och ADSL i vissa delar av världen här. Och det kan man ju tycka vad man vill om. Men det är ju en fördel. Man är ju mer snabbfotad i ett land där man inte har haft något gammalt telefonnät som man måste släpa med sig och skydda den investeringen. Så att där, jag vet inte vad man ska säga riktigt. Men det är klart att det går framåt på alla fronter. Det gör det. Sen så måste vi komma in på det här med att du har nyckeln till internet. Ja, eller hur? Hur kommer det sig att du har det? Ja, men det är samma sak där. Ja, det kan jag berätta. Hur det kommer sig det, man fick faktiskt ansöka om att bli en sån Trusted Community Representative som det heter, TCR. Och då så fanns det, som TCR kan man ha 2 roller. Det ena är en Key Recovery Shareholder, KRSH, eller så är man en Crypto Officer och jag är det senare. Och som Crypto Officer så deltar man i ceremonin som det innebär att skapa nya nycklar för rotzonen, för ovanför .se och alla andra toppdomäner så finns det ju en rot som håller ihop hela den här distribuerade databasen. Och den är sedan 2010 signerad också med DNSSEC, vilket var ett otroligt lyft för hela DNSSEC, för att du behöver bara hålla reda på en enda nyckel när du ska kolla signaturer. Hur ser de här ceremonierna ut? Jo, men då, det finns 2 sajter. Den ena är på västkusten och den andra är på östkusten. Nu pratar vi i USA. Så det är San Francisco och det är i Virginia. Och Virginia, där är man i någonting som heter Culpeper. Det är en liten stad på östkusten där man av historiska skäl har ett väldigt häftigt datacenter som heter Terramark. Och det är där som ICANN har hyrt in sig, så man har ett rum där man då genomför en nyckelceremoni var 6:e månad.
Så det är var sjätte månad på västkusten, var sjätte månad på östkusten, så totalt 4 gånger om året. Åker du till USA och i detta? Jag åker 2 gånger om året, för jag hör till östkusten bara. Så det finns 7 personer på varje sajt som har en nyckel. Och den här nyckeln, den är så rolig för den ser går... Ser ut som en vanlig nyckel? Den är fulare än en vanlig nyckel, så den ser jättelöjlig ut. Hur ser den ut då? En guldfärgad? Ja, lite smutsgul. Jätte, ja, nej, men det är verkligen ingenting. Och den har du hemma? Hänga julgran. Ja, hemma. Jag har en inlåst. Jag har 2. En i bankfack och en som är inlåst i ett värdeskåp. Men den här nyckeln måste jag ju ha med, men det är kul. Det är inte kul att glömma den. För den nyckeln går till en liten box som är min högst personliga med mitt nummer på. Och i den boxen, när jag öppnar den, och så finns det en ceremonimästare som har en annan nyckel. Så 2 nycklar i förening kan öppna den här boxen. Där i ligger det en påse som är en sån här tamper evidence proof bag som är, den går inte att öppna utan att göra sönder. Det syns om du försöker komma åt innehållet. Och där är det en liten plastask. Och i den plastasken så ligger det 2 smarta kort. Och det är de här smarta korten som används för själva nyckelceremonin. Att skapa nya nycklar för nästa kvartal som ska signera rotzonen. Då byts allt om. Det sker ett skifte då? Ja, precis. Så man signerar dem. Alltså det är som mjölken. De här signaturerna har ett bäst före datum. Nycklarna har ett bäst före datum. Man gör nya var tredje månad. Eller inför nästa kvartal. Så vad händer om du har influensa då? Nej, men då är det ju... Alltså man behöver vara 3 av 7 på plats. Mm. Helst vill de ha 4 ifall någon skulle få någon sjuka när man är där. Eller missa någon anslutning eller sådär. Men 3 personer måste i alla fall vara närvarande med sina kort. Sen den här lilla boxen som är min, som nyckeln går till, den är ju i ett kassaskåp som det är särskilda människor som kan koden till, så det är ytterligare andra personer som är kassaskåpsöppnare. Och sen så i det kassaskåpet står det en bur, och till den buren är det ytterligare andra personer som har access då, som man kan komma in. Och sen är det i ett rum i det här stora datacentret. Så tänk lite rysk gumma. Vi har alltså, i den här designen har man fokuserat väldigt mycket på det fysiska. För den kryptoutrustning som vi använder för att göra nycklarna, den är inte ansluten till nätet på något sätt. Det är en standalone-maskin. Så den kan man liksom inte pilla på utifrån. Utan den tar så man då fram. Maffian kan inte nå den utan nej. De måste ta sig dit i så fall? Då måste de i så fall ta sig dit och bryta sig in i den ryska gumman. Och det är ögonskannrar och det är handavtrycksläsare och det är hela... paketet. Så det varför är det så jobbigt. Viktigt att det här är så omgärdat av säkerhet? Jo, därför att det här är ju den nyckel eller de nycklar som signerar hela rotzonen. Det är den som alla litar på. Du, när du kopplar upp dig och din namnserver ställer en fråga på internet och den kommer tillbaka, så vill du ju att den här signaturen ska dels kontrolleras och att den är korrekt. För då kan du säga, nej, men ingen har pillat på det här svaret på vägen från det jag nu ville besöka tillbaks till min resolver som det heter. Den som tittar på svaren från DNS. Hur fick du den här frågan då att vara med här? Nej, men jag var ju väldigt engagerad i förberedelserna inför signering av rotzonen. Vi har ju tjatat ganska hårt på ICAN. Vi skrev brev med jämna mellanrum och sa att nu är det verkligen hög tid att signera rotzonen, framförallt innan man började släppa på nya toppdomäner. För du vet, för ett par år sedan, så mer kanske 3 år sedan. Jag har en väldigt lustig relation till tid, kan jag säga. Men i alla fall, så några år sedan, då bestämde man sig för att man skulle släppa det här fritt. Alla kunde söka om en toppdomän, bara man hade tillräckligt mycket pengar. Och det kom ju in ett par 1000 ansökningar. Nu har det väl kanske kokat ner till 1200 nya toppdomäner. Men det var ju en stor fördel om rotzonen skulle vara signerad innan det här inträffade. För annars, efter det blir det krångligt. I Sverige har vi också fördelen av, i och med att vi har drivit DNSSEC i Sverige ganska hårt, så var våra internetoperatörer också förberedda. De slog ju faktiskt på valideringen, som det heter, eller kontrollen av signaturer i sina namnservrar långt innan. Så de litade på .se:s nyckel. Så de behövde liksom lagra den i sina namnservrar för att kontrollera signaturen, och det gjorde man. Och det är ju fördelen kanske med att verka i ett så litet land som Sverige är, med så få människor inblandade. Alltså vi känner ju varandra allihopa.
och har haft kontakt under alla år. Så det blir lättare att övertyga ISP:n om att det här, eller internetoperatören om att det här var okej att göra. Och den här nyckeln då? Frågan kom alltså efter, på grund av de här påtryckningarna? Ja, alltså, ja, precis. Ja, dels det. Men sen så det gick ju ut ett allmänt upprop och några sa att du ska naturligtvis söka. Och så fick man fylla i att man var vid sina sinnens fulla bruk och att man inte hade någon kriminell bakgrund och att man visste vad man höll på med, ungefär, ja. Väldigt grovt så, självdeklaration med en massa frågor om min vandel, kanske man kallar det för, skulle jag heta förr i tiden. Och sen så måste jag ha två personer minst som gick i god för mig. Och då hade jag ju fördelen av att ha haft långvarig kontakt med Steve Crocker, som idag är ordförande för ICANN. Och Steve var jätteintresserad av det här med DNS. Och han älskade Sverige för att vi var så långt framme, att vi låg på. Och Post- och telestyrelsen var ju först bland myndigheterna som signerades, tror jag. Så jag hänvisade till Steve Crocker som en av mina referenser. Och den andra var Patrik Fällström som har varit inblandad. Och sen så stoppade jag in ett extra kort där med Peter Faroste som är vd för Center, som är en europeisk organisation för toppdomäner. Och alla de där gick i god för mig. Och så här, men självklart. Liksom. Så på den vägen. Och då kom du in. Avslutningsvis då, för i den här nomineringen till Internet Hall of Fame, då skrev .se, när de tyckte att du skulle sitta där, att du har haft det bästa för internet i åtanke. Mm. Och vad är då det bästa för internet, tycker du? Det är det som egentligen kokar ner till det som jag kallar för informationssäkerhet. Det är robusthet, det vill säga det ska alltid vara tillgängligt. Det är, eller stå pall ska jag säga. Sen är det tillgänglighet förstås i en särskild avdelning. Vi har spårbarhet och sekretess. Och sen det finns några grundläggande principer som man alltid har jobbat efter inom internetvärlden. Och det är end-to-end-kommunikationen. Och det är en viktig princip att kunna försvara. Det vill säga, jag kan ansluta min dator till internet via min internetoperatör. Jag behöver inte fråga någon om lov. Jag behöver inte tala om vad jag ska göra. Och jag kan prata med vem som helst i hela världen. Så öppenheten, det vill säga vem som helst kan göra vad som helst. Och det är bara din fantasi som sätter gränser egentligen. Tillsammans med end-to-end-principen tycker jag är oerhört viktigt att försvara. Och det slåss du för? Det slåss jag för. Men med hög säkerhet. Tack så mycket. Tack.